Och vad jag ska tala om idag då har jag fått mig förelagt här, och titeln är alltså den karismatiska rörelsen idag, och jag har gett er undertitel till den, nämligen pentekostalismen som begrepp, tradition och kyrkofamilj. Och jag tänkte följa den, så att har du outlinen framme så ska vi ta och gå igenom så mycket vi hinner. Jag tänker ge utrymme i slutet för frågor och kommentarer också, så att det kommer att finnas möjlighet till det. Och hinner vi inte med allting som finns i den här outlinen, så kan du använda den för vidare studier. Jag kommer att tipsa om litteratur att läsa också. För det första så är det ju som så att vi befinner oss idag i en tid i världen när den kristna kyrkan har förändrats väldigt kraftigt. I början av 1900-talet så bodde 75% av alla kristna, nominella kristna, i Europa och 25% utanför Europa. I början av 2000-talet så är det precis tvärtom. 75% av alla kristna i världen bor idag utanför Europa, och 25% ungefär i Europa. Och då talar vi om nominella. Så att det har skett en oerhört kraftig förändring av kyrkans ansikte i världen. Den kristna kyrkan idag ser helt annorlunda ut än vad den gjorde för 100 år sedan. En viktig del av den här förändringen det har med då pentekostalismens tillväxt och expansion i delar av världen där det inte fanns knappt en kristendom alls i början av 1900-talet. Och det är en expansion och utveckling som som sagt har gått snabbt, och det finns alla möjliga intressanta aspekter att studera av det och undersöka. Och i takt med att den karismatiska kristendomen eller pentekostalismen då har vuxit på detta dramatiska sätt, så har också forskningsfältet då pentekostalism vuxit i omfattning. Och idag så finns det människor över hela världen som studerar och undersöker detta nya fenomen på kartan, så att säga. Och det är också så att när man idag pratar om de olika kristna traditionerna och kyrkofamiljerna, så är det faktiskt så att man mer och mer börjar benämna då den pingstkarismatiska kristendomen eller pentekostalismen som en egen kyrkofamilj eller tradition. Här är en bok som heter The World's Christians: Who They Are, Where They Are and How They Got There, av Douglas Jacobsen. Och det är en av de mest spridda introduktionsböckerna i kristendomskunskap eller kristendomen i världen. Och den behandlar då pentekostalismen som en egen tradition vid sidan av protestantism, ortodoxi och katolicism. Och det är liksom ett uttryck för den här expansionen och också uppmärksamheten då kring den pingstkarismatiska kristendomen, att det finns facetter och det finns aspekter av den som skiljer den ifrån de övriga traditionerna. Samtidigt så är det då som så att det finns väldigt mycket som förenar, och som vi ska se så kan man se på pentekostalismen också som en enhetsrörelse. Jag ska komma in på den här frågan: är inte alla pingstkarismatiker protestanter? Jag kommer in på den frågan så småningom, men faktum är att så är ju inte fallet. Så att när det gäller omfattningen och utbredningen då av de pentekostala kyrkorna och rörelserna, så är det ju som så att den stora majoriteten finns i Latinamerika, Afrika och Asien. I Afrika så finns det de som menar att pentekostalismen är den största kristna traditionen. Det finns olika uppfattningar om det, men att den är i paritet med den katolska kyrkan i Afrika, nominellt sett räknat. Där är det många som är överens om. I Latinamerika så finns det då det största antalet, menar man i alla fall, av personer som sympatiserar, är anhängare, medlemmar och så vidare, associerade med pentekostala rörelser.
Och det finns ett starkt genombrott också för pentekostalism i delar av Asien, framförallt i södra Indien, i Sydkorea bland annat. När man delar in då pentekostalismen så gör man mer och mer en indelning i fyra olika kategorier, och jag följer den kategorisering som är en av de mest framträdande pentekostalismforskarna har gjort här i en nyutkommen handbok. Alan Heaton Anderson heter han, och hans bok heter To the Ends of the Earth, Pentecostalism and the Transformation of World Christianity. Han delar in pentekostalismen i fyra olika grupper. För det första klassisk pentekostalism, som är helt enkelt pingstkyrkorörelser som växte fram i början av 1900-talet som resultat av den tidiga pingstväckelsen. För det andra så är det oberoende pentekostalism utanför västvärlden. Det är rörelser som har, och kyrkor som har en spiritualitet och teologi som är gemensam med de klassiska pentekostala kyrkorna. Men det är rörelser och kyrkor som någon gång grundades genom inflytande från västerländsk mission, men som tidigt blev självständiga och som har utvecklats på ett eget sätt och ofta med egna kulturella attribut som skiljer dem kraftigt från de klassiska pentekostala kyrkorna. Och dessa finns framförallt i södra Afrika, och i Kina finns det, och i delar av Indien. För det tredje så har vi neopentekostalism inom de historiska kyrkorna. Och för det fjärde neopentekostala eller neokarismatiska kyrkor. Och med neopentekostalism inom historiska kyrkor så menar man karismatiska förnyelserörelser inom de protestantiska och katolska kyrkorna. Det finns små grupper av karismatiker i en del ortodoxa kyrkor, men de är mycket små. Så att det har inte skett något allmänt genombrott för pentekostalism inom de ortodoxa kyrkorna. Så det är en av de här intressanta frågetecknena. Saker att fundera på: varför har det aldrig blivit något hittills genombrott för pentekostalismen inom ortodoxin? Neopentekostala, neokarismatiska kyrkor, det är då nya församlingsrörelser som har vuxit fram från 1970-talet, 80-talet och framåt. Och både de karismatiska förnyelserörelserna och de nya församlingsrörelserna har gemensamma rötter i den karismatiska väckelsen på 1960- och 70-talet. Så att det finns två stycken, ska vi säga, initierande väckelsevågor i två första decennierna av 1900-talet och sen så då under 1960-talet och 1970-talet. Så det går historiskt att härleda alla de här rörelserna tillbaka till de här två olika faserna då. Som sagt, två frågeställningar man kan ställa direkt med anledning av den här korta beskrivningen, det är ju då för det första då ortodoxin. De ortodoxa kyrkorna har en stark pneumatologi, det vill säga den helige ande är viktig inom de ortodoxa kyrkorna. Och det finns ingen historia där av att man har förnekat andens verk. Cessationism brukar det kallas, när man förnekar att mirakler, andens gåvor och så vidare skulle ha uppträtt efter apostlatiden eller den tidiga kyrkan. Och den typen av idéer finns och har funnits bland protestanter och mindre grupper av katoliker. Men den finns inte och har aldrig funnits i princip bland ortodoxa. Så att här har vi liksom en sånt här intressant frågeställning att fundera över och att forska över. En annan intressant sak som man kan då också fundera över, det är då vilka roll har förekomsten av muntliga traditioner betydelse för pentekostalismens genombrott i olika delar av världen. Det är ett faktum att i kulturer där man har starka muntliga traditioner, både i kultur och religion, där har pentekostala kyrkorörelser fått starka genombrott. Så att det där är ett faktum då, och understryker på något vis den muntliga karaktären som finns i pentekostal kristendom. Där inte minst tungotalet har varit väldigt centralt, profetia med mera.
Så att, och överhuvudtaget tanken på att Gud talar i nuet genom människor då. Det där är något som är väldigt förknippat med pentekostalkristendom och har haft väldigt lätt att knyta an i kulturer utanför västvärlden där det har funnits muntliga traditioner. Termen pentekostalism, var kommer den ifrån? Vad betyder den? Varför använder man den? Ja, pentekostalism då, själva termen, den här kommer ifrån det grekiska ordet för pingstdagen, som ju är pentekoste, den 50:e dagen. Och den 50:e dagen, det var den dag då judarna firade sin så kallade veckohögtid, som var en skördehögtid. Man firade den 50 dagar efter påsk. Och man firade den till mottagandet av lagen på Sinai. Och enligt apostlagärningarna så utgörs den helige ande den 50:e dagen. Så att när det gäller den här väckelserörelsen då, som man kan benämna pentekostalism, så har den haft ett väldigt starkt centrum då i apostlagärningarna och tron på att det har skett en ny andeutgjutelse, eller ny, kanske fel ord, men en förnyad andeutgjutelse, en förstärkt andeutgjutelse, som framförallt hängt samman med då tungotalets återkomst till kyrkan och även andra andliga gåvor. Och pentekostalism som term är också bra att använda helt enkelt därför att det är lite distanserat från olika samfunds- och kyrkonamn som finns. Så därför har den blivit på något vis den term som man använder när man talar om den karismatiska rörelsen eller den pingstkarismatiska kristendomen. Och ett sätt att beskriva då pentekostalismen eller den pingstkarismatiska kristendomen, det är att benämna den tredje trosartikelns väckelserörelse. Därför att det är en väckelserörelse som har sitt centrum i den tredje trosartikeln och i den andra också, ska jag säga. Men vad som skiljer den från många andra väckelserörelser, det är att det finns ett starkt fokus också i den tredje trosartikeln. Det vill säga, vi tror på den heliga anden, i en helig allmännelig kyrka, i heliga samfund och så vidare. Då har vi pneumatologin, tro på den helige ande. Vi har också eklesiologin, tro på en helig allmännelig apostolisk kyrka. Vi har också eskatologin i den tredje trosartikeln, tro på Kristi återkomst och yttersta tingen. Alla de här tre teologiska områdena har varit jätteviktiga i pentekostalismen. Jag tror det är ett starkt fokus på anden, andens utgjutande, andens verk. Också på kyrkan eller församlingen, som man hellre brukar säga, tron på Kristi kropps återupprättelse i den yttersta tiden och vad det innebär, där man kopplar samman med andeutgjutelsen. Och så har vi eskatologin, tron på Kristi återkomst och på en andeutgjutelse före Kristi återkomst, som hänger samman med en världslig mission. Pentekostalismen har också beskrivits som en världslig kristen gräsrotsrörelse med teologiska rötter i metodismen. Så John Wesley har spelat en väldigt stor roll för uppkomsten av pingstkarismatisk kristendom. Hans teologi bildar en väldigt viktig bakgrund till dess uppkomst. Och jag ska säga något litet om detta, och sen så tror jag att Karl-Erik kommer att säga mer om det kanske. Församlings- och gudstjänstlivet inom pentekostalismen har beskrivits i vad som betecknas som en karismatisk spiritualitet. Innebär att bära en inslag av evangelisation, upplevelse av Gud som övernaturlig, karismata, det vill säga andens gåvor, och förekomsten av spontana och oförutsägbara inslag i gudstjänstlivet. Så att det här är ett vanligt sätt att beskriva då pentekostalismen, att det har framförallt med församlings- och gudstjänstliv att göra, och ett gudstjänstliv där det förekommer då inslag av evangelisation, upplevelse av Gud som övernaturlig, påtagligt närvarande, förekomst av andliga gåvor och spontana oförutsägbara inslag i gudstjänstlivet. Jag nämnde det här med gräsrotsrörelse. Pentekostalismen initialt växte fram som en bred gräsrotsrörelse med mycket, mycket lite kontakter med
kyrkans formella strukturer i olika delar av västvärlden. Och den växte fram i marginalerna av den kristna kyrkan. Så att det är en av de fascinerande sidorna av pentekostalismen. Den var oförutsägbar och oplanerad mänskligt sett, och den växte fram utanför de officiella ramarna av kyrkan. Och var en stor utmaning för den etablerade kyrkan, oavsett teologi och tillhörighet i olika kyrkofamiljer. När det gäller den exegetiska basen för pentekostalismen, det vill säga bibelteologin, vad är det för bibeltexter som har varit viktiga för pentekostalismen? Så ska jag bara nämna kort att det är vissa passager, vissa delar av bibeln som man har predikat om och undervisat om kontinuerligt och som har varit bärande och väldigt viktiga då för identiteten. Och i gamla testamentet så har det handlat om profetierna i Jesaja bok, i Jesekiels bok och i Joels bok. Där det finns profetier om andens kommande och utgjutande. I samband med Messias, i samband med ett nytt förbund och ett skeende i den yttersta tiden. När det gäller Nya testamentet så är det andra bibeltexter som har varit väldigt centrala naturligtvis. Det gäller evangelierna, det gäller apostlagärningarna och första Korintierbrevet. De har varit centrala, de är naturligtvis centrala för alla kristna. Men inom pentekostalismen så har man haft ett fokus på vissa delar av dem. Särskilt de som har med andens verk att göra. Och inte minst med mirakler att göra. Så att mirakelberättelserna i Nya testamentet, i evangelierna och apostlagärningarna har varit jätteviktiga som inspirationskällor och som spegelbilder. Ibland så har man beskrivit pentekostal teologi som narrativ teologi, det vill säga teologi som har med berättelser att göra. Och det ligger mycket i det. Det handlar mycket om en teologi som hänger samman med personliga upplevelser av mirakler. Och som man har förklarat, förstått med utgångspunkt från evangeliernas mirakelberättelse och apostlagärningarnas mirakelberättelse. Så att det finns nära interaktion mellan förståelsen av bibeltexterna och de personliga upplevelserna. Både individuella och i en församlingskontext. När det gäller historiska bakgrundsfaktorer så ska jag inte säga så mycket om det. Men kan nämna att tungotalet är en av de stora mysterierna i kyrkohistorien. Det vill säga att det fanns i den tidiga kyrkan, men det försvann. Åtminstone enligt Augustinus på början av 400-talet, eller det fanns inte förekommande då i alla fall enligt honom. Och sen finns det olika uppfattningar om i vilken mån det har förekommit under andra delar av kyrkohistorien, men det sker en återkomst i alla fall. Vi har John Wesleys teologi och hans förkunnelse om Christian Perfection. Wesley menar att alla kristna borde sträva efter att bli fullkomliga. Där bröt han med, ska vi säga, den klassiska protestantismens betoning av den mänskliga naturen och det synda fördärv. Han betonade att en kristen borde sträva efter att bli fullkomlig. Och själv så tyckte han ju inte att han blev det någon gång. Men att han så småningom i alla fall påverkade andra metodister också, som började då upptäcka andens roll när det gäller helgelsen och den kristna tillväxten. Och det är en viktig bakgrund till helgelserörelserna också. Andedop och helande blev viktigt under 1800-talet. Jag ska inte säga mer om det nu. Vilket fall som helst, i början av 1900-talet så uppstår då pingstväckelsen, och den uppstår genom att det sker en sammankoppling mellan förkunnelse om andedop och erfarenhet av tungotal. Så att när dessa saker kopplas samman så blir det en katalysator för en ny väckelserörelse. Och det blir en port in till också en förståelse och praktiserande av andliga gåvor av andra slag också. Och det här sker mellan 1901 och 1909.
När sen då pentekostalismen den formeras och växer fram så sker det på många olika sätt i olika delar av världen. Men den amerikanska pingstväckelsen kan man säga i det långa loppet har blivit väldigt tydelsefull för den klassiska pentekostalismen. Både genom mission men också genom att olika pingströrelser och kyrkor runt om i världen har kopplat samman med amerikanska pingstkyrkor. Man har skapat stora välja nätverk. Och det finns fyra olika typer av klassisk pentekostalism då, som man kan nämna. För det första så finns det en metodistisk sådan, wesleyansk pentekostalism, som betonar då frälsning, helgelse och andedop. Man har kvar ett metodistiskt arv som ser på helgelsen som en specifik erfarenhet i det kristna livet och som kristna får sträva efter. Men man skiljer det från andedop. Andedop hänger samman med tungotal och kraft till tjänst. Och den här metodistiska typen av pentekostalism finns i USA och sen så har det spritts över världen genom mission. Så att en del av de här kyrkorna som jag har nämnt här, de är inte så där jättestora i USA. Men de har sina flertalet av församlingar och medlemmar någon annanstans. Men Church of God in Christ är det största amerikanska pingstsamfundet eller pingstkyrkan. Och det är ett afroamerikansk pingstkyrka. En intressant sak när det gäller pingstväckelsens uppkomst i USA, det var ju att väckelsen tog fart mellan två av de mest marginella grupperna i det amerikanska samhället. Dels fattiga vita i södern och dels afroamerikaner. Många före detta slavar och slavättlingar. Så det är ett fascinerande fenomen överhuvudtaget att väckelsen tog fart bland dessa två grupper som har så svårt att komma överens. Rättare sagt, det är de fattiga vita som har svårt att komma överens, inte afroamerikaner. Och den stora väckelsen då på Azusa Street som innebar att man integrerade, att man förde samman svarta och vita. Det var liksom i vittnesbörd om andeutgjutelsens sociala konsekvenser också. Och sen har det varit en stor utmaning då att övervinna rasmotsättningar. Sen har vi en typ av pentekostalism som man brukar kalla för finished works pentekostalism, som inte betonar tillväxt i helgelsen på ett sådant sätt att det skulle kunna nå fram till ett särskilt tillstånd av helgelse i detta livet. Utan man har en mer vanlig protestantisk syn på helgelsen, att den fortsätter hela livet. Och det här är en baptistisk typ av pentekostalism. Och jag nämner några stycken kyrkor här. World Assemblies of God är ett jättestort nätverk då, som är det största och med 67 miljoner medlemmar i sina församlingar, hävdar man. Och jag kan nämna det att den största delen av dessa finns i Brasilien, ungefär 22 miljoner. Och faktum var att det var en pingströrelse där som startade som svenska missionärer. Det är väldigt fascinerande, för övrigt. Så en tredjedel av dessa finns i Brasilien. Och när det gäller tillväxten, de här välja siffrorna då, så är det så här att denna numerära tillväxt har skett de sista 30-40 åren. I Brasilien så har det skett en oerhört kraftig församlingstillväxt de sista 20 åren då. Så den har funnits i 100 år sedan de första svenska missionärerna åkte till Brasilien. Men det är de sista 20 åren som den här oerhört starka tillväxten har. Och det hänger samman med demografi naturligtvis, befolkningstillväxt. Men också på att väckelsen har varit vital och den har också varit väldigt stark bland de fattiga i Brasilien. Så det finns en social konsekvens och ska vi säga aspekt av pentekostalismen här. Sen har vi två mindre grenar som vi kan vara värt att känna till. En är en halvteoretisk gren av pentekostalismen som kallas för oneness pentekostalism. Och det är en utbrytning från den första formen av baptistisk pentekostalism. Och de har en egen formulering av treenigheten. Så de är starkt kristocentriska. Överhuvudtaget en
kan säga, en märklig konsekvens av väckelsen i början på 1900-talet, det var att man började se på sig själv på ett väldigt exklusivt sätt. Att man var annorlunda än alla andra kristna. Och liksom att det som hände nu, det var helt fullständigt unikt, och man behövde inga gamla trosbekännelser. Man behövde ingenting nästan. Men resultatet var att man fick uppleva en del då av de fornkyrkliga teologiska striderna istället. Inte minst om treenigheten då, att det var en väckelserörelse här som startade genom en personlig uppenbarelse av Jesus namnet och storheten i Jesus namnet. Och utifrån det så utvecklade han en teologi eller flera stycken då om att var en och hans namn var Jesus och att Jesus uppenbarade sig som Fader, Son och Helige Ande. Och så döper man i Jesu namn. Så att det där kan ni träffa på ibland om ni rör er runt i världen. Så att det existerar. Det finns tre församlingar i Sverige tror jag som har denna teologi. Sen har vi apostolisk pentekostalism, och det är pentekostalism som har renodlat ett viktigt drag i den här väckelsen, och det är tanken på Kristi kropps återupprättelse i den yttersta tiden. Och tanken med att andeutgjutelsen får med sig en upprättelse av de fem tjänstegåvorna eller tjänsterna i Efesierbrevets fjärde kapitel. Det som talas om profeter, apostlar, herdar, lärare och evangelister. Och då så har man hävdat att de apostoliska och de profetiska tjänsterna, de återupprättas nu när anden har blivit utgjuten. Och det där förekommer gång på gång, och det har varit hela tiden debatt och stora motsättningar inom pentekostalismen om hur man ska se på detta. Och då finns det de då som har institutionaliserat detta, det vill säga man har kyrkoledare som man kallar för apostlar. Och man utnämner särskilda profeter och så vidare. Det finns många andra som inte gör det, utan som ser det mer som informella tjänster, funktionella tjänster som man kan se och känna igen på frukterna av arbetet. Och det finns de som inte överhuvudtaget ser på de apostoliska och profetiska tjänsterna som någonting för den här tiden. Nu ska jag säga någonting lite grann om neopentekostalismen här. Men innan dess så har vi en sida här med alla möjliga punkter, och jag ska inte säga så mycket om dem därför att då kommer inte vidare. Men jag har nämnt en del av de här sakerna i alla fall när det gäller eklesiologin, att den är viktig. Spiritualiteten har vi också nämnt. Tittar man på framväxten av den pentekostala spiritualiteten så finns det mycket som är jätteintressant, inte minst om man tittar på Sverige och andra västländer. Därför att det växte fram då under den tid då västvärlden industrialiserades. Och då sociala rörelser och folkrörelser spelade en viktig roll. Så när man vill försöka förstå pentekostalismen, den klassiska i alla fall, så måste man sätta in i den tiden av industrisamhälle, sociala rörelser och sen så en mängd olika internationella företeelser också. Kvinnor har spelat en viktig roll i pentekostalismen från första början. Det har funnits starka kvinnliga ledargestalter. Och det hänger samman med synen på andutgjutelsen och de här olika tjänsterna som man ser som återupprättade i ändens tid. Men också här finns det olika strömningar och uppfattningar. Men det finns exempel på mycket starka kvinnliga ledargestalter. Jag har nämnt några av dem här. Vill man hitta en hymn som uttrycker den klassiska pentekostalismens spiritualitet så har jag ett tips här på en som heter The Comforter Has Come. Det vill säga Hjälparen har kommit. Och som man sjöng vid den stora väckelsen då på Susa Street 1960-1909. Och som man den har sjungit under gång på gång i möten och gudstjänster. Och det skrevs 1890, det vill säga mer än 10 år innan väckelsen började. Men med pingstväckelsens början så började man sjunga den på ett nytt sätt. Inte som att man tänkte sig primärt att anden kom på pingstdagen, utan att anden har kommit nu. Det kanske för hennes kan betyder en ny. Att väckelsen innebar något nytt. En ny andeutgjutelse.
Om vi vänder blad så kommer vi sen till några punkter på neopentekostalism då, som är då rörelse och kyrkor som har vuxit fram från 1960-talet fram till idag. När man gör den här indelningen i de här fyra kategorierna så är det så här att det finns mycket som förenar dessa fyra olika grupper. Det går att urskilja dem, men det finns också mycket som förenar. Och det sker också förändringar över tid. Så att det är inte så att det går att dra allt för skarpa linjer alltid idag, utan de här olika grupperna och även om man har olika spiritualitet och i viss mån teologi så befruktar man varandra och det går att hitta alla möjliga exempel på det. Men som sagt, 1950- och 60-tal, början 1970-tal så kom en ny våg, en ny väckelse då av pentekostalt slag som påverkade de historiska grupperna men gav också upphov till mängder av nya församlingsrörelser. Och det är de två olika grupperna här som sagt. Neopentekostalism inom äldre historiska kyrkor består av förnyelserörelser som har sina rötter i den karismatiska väckelsen och som verkar inom ramen för de äldre historiska kyrkorna och ofta har en ekumenisk gräsrotskaraktär. De har sällan påverkat de kyrkliga hierarkierna och de har sällan fått ett avgörande inflytande på någon av de historiska kyrkorna, men de finns som väldigt vitala förnyelserörelser. Den som är den största är den katolska. International Catholic Charismatic Renewal Services kallas paraplyorganet för denna rörelse. Och den katolska kyrkan berördes starkt av den karismatiska förnyelsen på 1960-1970-talet och sen vidare fram till idag. Och det är en av de stora fenomenen och fascinerande aspekterna. Och det var någonting som ställde allting på huvudet för många klassiska pingstvänner. Därför att man betraktade oftast den romerska katolska kyrkan som den stora skökan i uppenbarelseboken. Så att det var liksom någonting fullständigt omöjligt och mycket stark skepsis också inledningsvis mot denna väckelse, rörelse. Och i vilket fall som helst så var det en genuin väckelse och den startade också genom ekumeniska pingstvänner. Det tror jag Karl-Erik kommer att nämna mer om hur den karismatiska väckelsen började i USA och hur den spred sig. Men många gånger så var det ekumeniskt orienterade pingstvänner som spelade en viktig roll att förmedla väckelsen vidare in i katolska sammanhang. Och där togs den emot positivt. Och man var väldigt intresserad av att försöka ge den en katolsk karaktär, ett rum i den katolska kyrkan. Och det andra Vatikankonciliet som slutade 1965, 62-65, precis före väckelsen bröt ut, den gjorde klart väldigt tydligt att karismata andens gåvor var för nutiden. Och den påve som initierade andra Vatikankonciliet, Johannes den 22, eller 23 år kanske, han saligförklarade också en av föregångarna för den karismatiska väckelsen, en kvinna som heter Elena Guerra i Italien som var en förelöpare för den i slutet av 1800-talet. Så att det fanns en förväntan och ett starkt intresse för detta inom kyrkan innan väckelsen bröt ut. Och när den sen kom så har man sen strävat efter att ge det ett tydligt rum så att säga. Och det har man lyckats med också. Och påvarna har spelat en viktig roll där att understödja detta. Men vi har också starka förnyelserörelser både inom lutherska kyrkor och inom den anglikanska kyrkogemenskapen. Så att man kan säga att både hela västkyrkan har berörts av den karismatiska väckelsen. Men sen har vi också då en annan frukt av den karismatiska väckelsen och det är framväxten av nya församlingsrörelser. Och här har vi fyra grupper. Man kan urskilja, och jag följer Alan Andersons indelning här.
För det första så har vi trosförsamlingar eller trosrörelser, det man kallar för Word of Faith, och som har olika länkar eller connections till Rema Bible Church i Tulsa, Oklahoma, och Kenneth Hagins trosundervisning. Sen har vi evangelikala karismatiska kyrkor, ofta med rötter i Jesusfolket, exempelvis Vineyard, Calvary Chapel med flera. Ibland har man kallat dem för Third Way, den tredje vågen kyrkor, som har en mera markerat, ska vi säga, protestantisk evangelikal identitet. Trosundervisningen har sina rötter i helgelserörelse på 1800-talet och i metodismen. Det finns ju olika protestantiska strömningar, metodismen är en, och det är en viktig bakgrund till trosundervisningen och trosrörelsen. Medan de evangelikala karismatiska kyrkorna, de kan ha bakgrund i olika andra typer av protestantiska kyrkor, reformärt bland annat eller baptist. Sen har vi en tredje kategori som man kan kalla för apostoliska nätverk. Det vill säga en ny variant av apostoliska kyrkor där man utnämner apostlar som, eller kyrkoledare som apostlar för, och institutionaliserar det. Och det finns en församlingstillväxtforskare som heter Peter Wagner som har varit en drivande kraft där om 1990-talet och 2000-talet att liksom försöka få olika pentekostala kyrkor att utnämna apostlar. Och själv har han också sett att han själv är en apostel. Det finns ju olika uppfattningar om det. Men i vilket fall som helst så finns det ju väldigt starka ledarpersonligheter, och jag har gett en lista här snart några sidor längre fram på sådana och församlingsrörelser som har startats av väldigt starka ledarpersonligheter. Så det är ett fenomen i, kan vi säga, den här typen av nya pentekostala kyrkor under slutet av 1900-talet eller 2000-talet. Som sagt, så finns det en fjärde kategori här, och det är kyrkor och församlingsnätverk som kombinerar element från de tre övriga strömningarna. Och här är det helt enkelt så att de största kyrkorna och nätverken, de återfinns i den kategorin. Och här brukar man placera bland annat det största nätverket som de flesta menar är då en brasiliansk kyrka som heter IURD. Jag ska inte försöka uttala på portugisiska vad kyrkan heter, men de kallar sig Universal Church of the Kingdom of God i alla fall på engelska. Det finns också en nigeriansk församlingsnätverk som heter Redeemed Christian Church of God, som är definitionsorienterad av staten och samlingar i västvärlden också, som är väldigt stora när det gäller antal medlemmar. Om man vill placera Livets Ord, som ju är min bakgrund, så skulle jag placera dem i den fjärde kategorin här, det vill säga en samlingsrörelse som naturligtvis har sin bakgrund i trosundervisningen och trosrörelser så att säga, men som också har ett evangelikalt inslag och som då också har haft en anknytning i tankar på nutida apostlar, även om man aldrig har accepterat tanken på att man bör utnämna apostlar, utan att det är en informell typ av tjänst. Samtliga strömningarna befinner sig någonstans mellan de klassiska pentekostala kyrkorna och de karismatiska förnyelserörelserna. Gemensamt är att de betonar fler andliga gåvor, tungotal och profetia, framförallt helande, och att de i fråga om händelserna har samma uppfattning som klassiska pentekostala kyrkor. Ofta föreställer de också uppfattningen att de historiska profetiska ämbetena upprättas genom pentekostalismen. Nu stannar jag där. Och sen...